Foto Mattias Bergfeldt, Bildbyrån Dalkurds tränare Asruddin Valentic påstår att Richard Jarsuvat hade för höga löneanspråk, vilket han själv tillbakavisar. Trots avancemang till allsvenskan och skytteliga vinst i Superettan bytte anfallaren Richard Jarsuvat bort tillvaron i Dalkurd FF mot sin gamla klubb Norrby IF. I Dalkurd-podden säger Dalkurds tränare Asruddin Valentic, enligt fotbolldirekt.se, att han hade ett samtal med Jarsuvat om hans framtid i klubben, men att han krävde en för hög lön. Ricky började jämföra sig med andra spelare. Det är säkert så att spelare pratar sinsemellan, vem får mest pengar? Han sa att klubben har erbjudit kontrakt, men det finns en spelare som har mycket mer, säger Valentic och fortsätter han. Jarsuvat sa det till mig, jag är glad att du ringt, men du måste acceptera mig. Jag är inte en spelare som kan arbeta hårt i försvarsspelet. Jag sa att Ricky, för de pengar som du kräver så kan jag som är 47 år gammal arbeta hur mycket som helst i försvarsspelet. Jarsuvat själv hävdar dock att det är en felaktig bild av deras samtal, vilket han berättar för Borås tidning. Han uttalar sig så för att skada mig på något sätt, svarar Jarsuvat. Jag förstår inte varför och tycker inte det är en tränarens sak att uttala sig så här, berättar han. Jag följde hjärtat och har sämre lön nu än jag hade med Dalkurd i fjol. Men det finns annat än lön också som spelade in att jag valde bort Dalkurd. Vad vill jag inte berätta, fortsätter anfallaren. Artikeln presenteras av Klicka här för att få din exklusiva bonus. Damer tutchitchin på snabelafotbolltransfers.com.